Hejsan! Nu är jag tillbaka igen. Nu befinner jag mig i ett rum på Asias Beach Apartment. Hotellet där vi bor just nu, som är utanför Pattaya, 20 km utanför Pattaya. Vid en härlig strand, en liten ort som heter Bang Salai, som ni kommer att få höra mer om. Jag kommer visa er stranden där också. Vi hyr ett rum här månadsvis och vi betalar 8000 baht per månad, vilket motsvarar 2000 kronor. Och sen tillkommer ungefär 2000 baht för el och vatten, vilket motsvarar 500 kronor. Så vi betalar ungefär 2500 kronor i månaden för att bo i ett rum på detta vackra hotellet, 200 meter från stranden, som jag tidigare har sagt. Så det är alldeles underbart att bo här på det här fina nybyggda hotellet. Jag tänkte visa er runt lite. När det gäller priset ska jag ju säga att det här är ett kanonpris, och det är billigt just nu eftersom det är nybyggt och det är nyöppnat. Så förmodligen så kommer priset gå upp en hel del. Hoppas jag nästan, därför att det är för billigt. Så jag tänkte visa runt lite grann här nu. Rummet som jag befinner mig i ser ut så här. En stor, rimlig säng, skulle jag vilja säga. Soffa. Som är bäddsoffa. Så man kan lätt sova tre personer här. Här är köket. Finns kaffebryggare, te, vattenvärmare, rejält kylskåp med en liten frys. Man kan ha sin is och glass och mikrovågsugn, bra mikrovågsugn. Besticklådor. Tallrikar. Och här kan man ha det man behöver. Sopor. Här finns också en liten kokhäll. Så man kan göra sig mat här också. Det allra viktigaste när man kommer till ett hotell här i Thailand, för mig i alla fall, det är aircondition. Och helt ny aircondition, virus doctor kallas den. Renar luften. Funkar oerhört bra, oerhört effektiv. Och helt tyst. Det låter lite grann från luften som kommer ut, men det är allt. Platt-tv med fjärrkontroll. Finns en del engelska kanaler. Finns en jättebra filmkanal på engelska. Warner Bros. Filmkanal. En ordentlig garderob har vi här också. Ordentligt med utrymme för att stanna en längre tid faktiskt. Med safe. Man kan känna sig trygg. Väldigt trygg på det här hotellet. Och det är viktigt för mig. Badrummet ser ut så här. Tillräckligt rymligt. Bra toalett. Med stjärtdusch också. Papper finns om man vill ha det. Jag använder stjärtduschen. Dusch med varmvatten. Det är inte överallt kan jag säga. Det finns varmvatten. Här finns det varmvatten om man vill ha det. Jag brukar aldrig använda varmvatten för det är så varmt. Det är bara skönt att ta en kall dusch. Litet fönster tycker jag är bra i badrummet. Man kan öppna när man behöver.
med ljus här också. Massa spotlight. Lite för många tycker jag. Behöver inte vara så många. Bättre att ha för många än för lite kanske. Utsikten från det här rummet är väl sådär. Det som är underbart här är ju de stora öppningsbara fönstren. Jag tror att man kallar det här för fransk balkong. Så man kan öppna här och få frisk luft, vilket jag inte föredrar. Jag föredrar att... Ibland kan man inte... För det mesta är det för varmt ute. Då är det inte optimalt att öppna, för då... Det blir ännu varmare, bättre att sätta på aircondition. Nu tänkte jag visa er runt lite här på hotellet. Jag tänkte gå till ett annat rum här, som är rum nummer 12, som har mycket bättre utsikt. Det är ett hörnrum. Det ser precis ut som det första rummet. Betydligt bättre. Speciellt de här kokosnötträd tror jag det är. Och sen har vi bananträd här ute. Jättevacker utsikt även om man inte ser havet. Men vill man gå till havet så är det bara 5 minuters promenad. 200 meter som sagt. Så ser det ut här. Och här har vi Asia. Det är hon som har gett namnet Asias Beach Apartment. Så det här är Asia i egen hög person som hotellet har namngetts efter. Så nu tänkte jag kila ner här och visa. Så här är den lilla korridoren i hotellet. Tre våningar. Vi bor på tredje. Elmätarna här. Här är alla elmätare. Så varje rum har en egen elmätare. Stannar man en natt här så betalar man mellan 800 och 1000 baht. Vilket är 200-250 kronor just nu. Då ingår det el och vatten. Men stannar man månadsvis så får man betala en extra summa för el och vatten. 8 baht per enhet el kostar. Nu befinner jag mig utanför hotellet. Där finns det en stor och rymlig parkering. Ni kan se här om man nu kommer med bil eller om man kanske hyr bil. Så kan man parkera här. Det finns också parkeringar runt omkring. Så parkering är aldrig något problem här. Här finns det en liten marknad. Själv jag köpte en liten motorcykel. Så den parkerar här. Jag låser in den här på natten. Vilket känns väldigt tryggt. Här ligger mina hjälmar. Så här kan man sitta och sola och fika och njuta av livet. De kommer att göra ett gym här så småningom. Här har de kontor. Så här kan man boka och betala.
Och här har vi Lander It. Här kan man lämna sin tvätt om man vill. Mot en liten slant. Och få strykt också. Här kan man torka sin tvätt. Ja, det var ett litet klipp från det här lilla underbara hotellet som kallas Asias Beach Apartments. Frankie och hans fru och Asia önskar alla mycket, mycket välkomna hit. Gärna svenskar. Alla svenskar som vill komma hit är mycket, mycket välkomna. Och alla andra också naturligtvis. Och jag kan varmt rekommendera detta hotell då det känns tryggt, prisvärt och familjärt. Då familjen som äger hotellet hjälper till med allting som man önskar och allting som man behöver. De är mycket, mycket, tar mycket väl hand om alla gäster som kommer hit. Jag hoppas ni gillar det här klippet och vill följa mig. Jag kommer att lägga mer klipp naturligtvis från omgivningarna runt omkring här. Från Bangkok, från Thailand och från stränderna. Nästa klipp kommer bli från en jättefin strand en liten bit härifrån. Hej då!